Den har gått i V75s sjätte avdelning, dagens dubbel ett. Lopp nummer 10, jämn inledning, snabb ut, och nummer 3 It's Time, och nummer 4 Def's Dragon. Def's Dragon är ute i tredje spår invändigt också. Nummer 1 Ingo som faktiskt lyckas försvara ut de övriga. Även om nummer 4 Def's Dragon trycker till en gång till på utsidan. Favorit i loppet femma just nu, Atik DL. Illa till i spåren också nummer 5 Gullabo Däckbling. På väg upp till 500 meter för Def's Dragons del. Snabb inledning 1.09. Ut försöker sig då först i andra spåren en bit ner 6 Dallas. 6 Dallas är först i andra spår på väg fram här med nummer 5 Gullabo Däckbling. Där bakom 2 Attic DL. Där bakom sedan nummer 8 Rappa Who Goes Dance, som då har fått fjärde par utvändigt, femte utvändigt till 9 Carissa Bo. Samtidigt som Erik Adelsson 4 Def's Dragon är på väg upp till det första varvet tillsammans med 5 Gullabo Däckbling på utsidan. Vi kommer till kilometern. Det är bra fart. 1.12,9. Då kommer favoriten 2 Attic DL via tredje spåret på väg att förbättra sig. Tar plats först utvändigt. På gång i tredje spår också 9 Carissa Boa med sig 10 Vagabond B som är också på gång i spåren. Söker sig ut, gör också via tredje 6 Dallas. Som drar tåget här då i tredje spår med sig 9 Carissa Bo. Först i andra spår 2 Attic DL, full fart på 6 Dallas. I ledningen 4 Def's Dragon som fortsatt håller tempot där invändigt. Rygg på ledaren 1 Ingo. In i slutsvängen, 3 hästar i bredd, 4 Def's Dragon, 2 Attic DL på utsidan, 6 Dallas jobbar vidare där ute i tredje spår med sig nummer 5 Gullabo Däckbling. Så ser det ut här vid strax upploppets början. Fortsatt ledning för invändiga nummer 4 Def's Dragon. 2 Attic DL kämpar vidare där i spåren, gör också nummer 6 Dallas. Men när vi är inne på upploppet så kommer också nummer 5 Gullabo Däckbling. 4 Def's Dragon, 2 Attic DL. Ska han få tag i nummer 4 Def's Dragon som fortsatt håller stången invändigt och sträcker på sig? 4 Def's Dragon upp på utsidan, 2 Attic DL. Och kommer den sista biten in åt mål. 4 Def's Dragon.